Då ska vi lösa den här med grafisk metod. Räta linjer skrivs ju på formen y är lika med kx plus m där m-värdet är skärning med y-axeln och k är lutningen. Så det jag behöver göra är att leta reda på m-värdet för första ekvationen minus 4, göra en markering och titta på k-värdet då. Så när x-värdet ökar med ett steg så ökar y-värdet 3, x-värdet 1. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, sådär. Och så sammanbinder jag de här med en rätt linje på det där sättet. Sen gör jag det likadant med den andra rätta linjen. Och då ser jag att m-värdet är minus 2 här, så gör jag en markering där. Och så sen x-värdet, eller k-värdet här som finns framför x-värdet. Det ser ju inte ut som det finns något men man ska tänka på 1 gånger x så k-värdet är 1. Så ett steg, ett, ett steg, ett, ett steg, 1, ett, ett, steg, ett, ett steg, ett, ett steg och 1. Och då får vi ett antal linjer här som vi kan sammanbinda med linjalen och göra det här ordentligt. För då kommer ni att få ett ganska enkel, en ganska enkel avläsning. Så 1 där och minus 1 där. Så lösningen på ekvationssystemet svar då blir att x är lika med 1 och y är lika med minus 1. Sådär.